alltså. Hej, Yasemin. Jag ska till Malta. Det här är min bloggvideo. Vad heter du? Hä? Atle. Det här är Atle. Ja, Atle. Atle. Han ska också till Malta. Och nu ska vi visa vad vi gör hvis vi får flypa dit. Hvis det kommer en mann med turban, då är jag också bra. Atle.